Ja, tack så mycket CV för att jag kan komma hit och tala idag. Jag heter Jonathan Lehmann, jag jobbar på Expo. Expo är en antirasistisk stiftelse som har funnits sedan 1995. Vårt mål är ett samhälle där rasismen inte sätter dagordningen, där rasismen inte präglar vårt samhälle. Vi tror inte att vi kan få ett samhälle som är fritt från fördomar och rasism, men vi tror att vi kan ha ett samhälle där syndabockstänkande mot minoriteter efter hudfärg, efter religion, efter ursprung inte sätter dagordningen i vårt samhälle. Och Expo har då ger ut en tidning på webben och i pappersform, och vi håller också utbildningar. Under det gångna året så har jag och en kollega som heter Johan Nordqvist varit ute och hållit ganska mycket föreläsningar hos polismyndigheten, bland annat runt om i landet har vi haft föreläsningar om hatbrott, en ganska hands-on utbildning där. Är ni intresserade av att veta mer om det kan ni komma till oss. Vi har ett bokbord här, kan vi berätta mer om det. Och om andra utbildningar som vi erbjuder om våldsbejakande extremism, specifikt då vid maktmiljön, där vi kan berätta mer om vad som händer lokalt, regionalt hos er. Vi kan också vi har också en utbildning som handlar om radikal islamism. Jag kan tipsa om också. Våra bevakningsområden är just den radikala nationalismen, radikal islamismen och något vi kallar för konspirationism, alltså en miljö präglad av en mycket stark konspirationstro där man liksom vänder sig från samhället i den. Och det här kan man säga, det är de miljöerna som vi bevakar systematiskt. Sen tittar vi också på rasism och intolerans när det manifesterar sig i andra delar av samhället. Men det här är liksom tre miljöer som vi följer mer noga, och radikal nationalismen då, som jag tittar på, är den vi följer mest noga. Och idag så ska vi fokusera på en del av radikalnationalismen, det vill säga vit maktmiljön, den våldsbejakande radikalnationalismen. För att förstå dagens situation så vill vi hoppa tillbaka en liten stund i tid. Det ska jag göra, men inte speciellt långt. Efter valet 2014 så hade vit maktmiljön, kan man väl säga, misslyckats med att konkurrera i valen. Det var svenskarnas parti som dominerade då. Det är lätt att glömma det när vi har varit så mycket snack om den här organisationen NMR de senaste åren. Men de här åren så var det då svenskarnas parti. De skulle få många 10 kommunala mandat och 10 000 riksdagsröster. Det gick inte vidare bra. De misslyckades med det. Och man kan väl säga att strategin efter det blev mer att man ska försöka växa. Vit maktmiljön måste nå fler. Det var liksom en sån slutsats som de drog. Så man kan säga det att de här åren som ledde fram till valet 2018 så var det mycket aktivitet från olika vit maktgrupper att försöka uppvakta bredare grupper i samhället, att försöka nå nya grupper. Och här ser ni då två exempel. Det ena är från Nordiska motståndsrörelsen till vänster, och den synen som finns liksom lite grann gentemot den sverigedemokratiska rörelsen där. Och till höger så ser vi då den tidigare ledaren för svenskarnas parti bygga relationer med demonstranter på ett torgmöte 2015. Och man kan väl säga att slutsatsen efter valet 2014 är att nu måste vi radikalisera människor, vi måste nå fler. Ett politiskt parti, det är inte riktigt tiden mogen för. Men 4 år är lång tid inom vit maktmiljön. Så i god tid inför valåret 2018 så stod det klart att det kommer finnas 2 parlamentariska alternativ inom vit maktmiljön, även om det då inte lät så efter valdagen 2014. Och till vänster här i bild så ser vi Alternativ för Sverige, som här då, kan man väl säga, lite med den här bilden som vi ser här. Gustav Kasselstrand tar över lite stafettpinnen från svenskarnas parti här, får som en välsignelse av dem och blir det bredare parlamentariska alternativet inom vit maktmiljön, eller det mer seriösa och lyckade alternativet där när det gäller just att få röster. Man kom längre än
än svenskarnas parti hoppades att kunna göra i valet 2014. Så man satsade hårt där. Och ett annat parti som satsade i valet 2018, det är ju Nordiska motståndsrörelsen, vars parlamentariska ambitioner började ganska blygsamt, men växte. Och när vi närmade oss valåret 2018 så stod det klart att NMR, de var övertygade om att de skulle få, de var garanterade ett mandat i Ludvika, vilket de inte fick. Alternativ för Sverige hade också höga ambitioner. De trodde att de skulle få, att de skulle komma in i riksdagen, talade man om, och det var ambitionen också, men man lyckades då få 0,3%, alltså drygt 20 000 röster. Så man kom ju långt ifrån sina mål, men samtidigt så kammade vit maktmiljön hem betydligt fler röster än man har gjort i tidigare val. Så både så att säga ett misslyckande och ett liksom steg framåt på samma gång, kan man väl säga, man ska analysera det. Men det här då, valåret då för NMRs del, så är det särskilt intressant. Därför att de har då under de här åren efter att svenskarnas parti har lagt ner, under 2015, 2016, 2017 har de vuxit. De har lagt under sig allt större delar av den svenska vitmaktmiljön. Och de har breddat sig. De har fått in fler personer i organisationen och så. Och de har också då naturligtvis byggt in lite konflikter i organisationen. Och det var inte alla i den här organisationen som trodde på den här valrörelsen. Det fanns ju många som tvivlade på att det här skulle gå vägen och att det var värt all den tid som det tog att kampanja i de här tre kommunerna, i Boden, i Kungälv och i Ludvika. Så det fanns ett ifrågasättande, det bubblade av ett missnöje. Och det kunde vi då se nu då i somras med då en splittring som vi kunde avslöja då i Nordiska motståndsrörelsen. Då är det en grupp som bryter sig loss och bildar gruppen Nordisk styrka. Och det här kommer då efter en period av konflikt och liksom missnöje som har bubblat, kan man väl säga, internt. Och då är det en grupp som är väldigt kritisk till den här valrörelsen, väldigt kritisk till organisationens stora samlande demonstrationer och tycker att den här organisationen helt enkelt borde vara lite mer elitistisk. Borde hellre försöka vara mindre men mer då, hålla en högre kvalitet, så som de då uttrycker sig, de här utbrytarna. Och vilka är då de här utbrytarna? Jo, det är då lokala och regionala ledare, personer som har haft någon sorts nyckelroller inom Nordiska motståndsrörelsen och som också har varit satta att verkställa det som ledningen i NMR har bestämt. Till exempel den här valrörelsen och allt kampanjande och resande mellan olika platser för att då bedriva ett kampanjarbete som man kanske inte riktigt har trott på. Och det första man försökte göra var att göra sig av med, man krävde då ledaren Simon Lindbergs avgång. Att han skulle liksom, han misslyckades med sin satsning. De skulle gå från att vara den här organisationen till deras organisation skulle ta nästa steg och bli en folkrörelse och lyckas i val och få kommunalt mandat. De har misslyckats med det. Den strategin var fel. Nu borde han så att säga kliva åt sidan. Och när de då inte lyckas med det så startar de då eget. Och i spetsen för dem finns då Claes Lund som är den tidigare ledaren för Svenska motståndsrörelsen, som organisationen tidigare hette. Den här organisationen har då, merparten av de aktiva är brottsbelastade kraftigt. Det är våldsbrott, det är vapenbrott, det är hets mot folkgrupp, misshandel, våldsamt upplopp. Den här gruppen är då mer sluten och elitistisk. Den talar öppet om att andra organisationer kanske berättar mycket om vad de gör på en hemsida. Vi är inte en sån organisation, beskriver de det som. Utan de har fokus på det där interna. Deras ledmotiv i deras podcast, för det måste man ju ha, även om man då har varit mycket kritisk till NMR-satsningar på podcast, så har man nu först en podcast och sen en till som man nu har utannonserat att man ska ha. Där har man som en ledmotiv olika samplingar från en amerikansk nazists tal där man talar om att man inte ska släppa in nollor i den egna organisationen. Och man har också då talat om att man skämdes över en del av de som deltog i NMRs demonstrationståg. Så att man odlar en aktivism och sänder en signal att här är inte alla välkomna, här är en elit
välkomna. Och man talar mycket om sättet att leva, sättet att äta, sättet att träna och så vidare. Man stöter medvetet kanske bort en del. Och kanske vänder sig då till andra grupper. Man talar om att man ska ha en annan strategi, att man ska vara mer effektiv. Men vad man ska göra istället är inte alldeles klart. Utan det som står klart är framförallt att man är kritisk till NMR. Deras hemsida finns på svenska och norska. Och de vill också lansera sig på ytterligare språk. En av de som ingår i den här gruppen är den tidigare ledaren för norska nordiska motståndsrörelsen. Han har även då tagit med sig några personer ifrån den norska delen. Så att den norska då betydligt mindre naziströrelsen har också splittrats då med det här. Även om det kanske inte handlar om så många personer då. Och det här leder då naturligtvis också till att NMR har fått problem på en del orter. En del platser i Sverige, en del områden i Sverige, så stannar aktiviteterna av. Under sommaren, efter sommaren eller till och med före sommaren på en del platser så minskar aktiviteterna kraftigt på en del håll. Där man har då tappat stora delar av miljön. Ett sån plats är Stockholm där Nordiska motståndsrörelsen då kraftigt försvagas och många då försvinner i den här splittringen. En annan är då Sörmland där många har gått till den här gruppen då. Även andra delar av Sverige påverkade av det här. Men det är klart att det här också då sätter en press på NMR att leverera kanske på ett annat sätt. En del av ifrågasättandet av NMR från Nordisk styrka är att det är meningslöst att hålla på och dela ut flygblad på det sättet man har gjort. Och det är en kritik också naturligtvis som når in i NMR och som olika delar av NMR förhåller sig till också. Året efter ett valår när man inte har kanske samma krav på sig att dela ut väldigt mycket material så börjar man också ifrågasätta en del metoder. Och då menar jag då att vi kan komma att se mer av det här vi har sett nu den gångna helgen med en nordisk samordnad aktion för att angripa judiska och påstått judiska mål då vid den kväll i samband med den kväll då vi minns kristallnatten och offren då för novemberpogromen. NMR försöker också söka lite nya allianser in i den här konspirationsvärlden. Man kan väl säga generellt att mellan de senaste åren så är det väldigt många som har kommit in i vitmaktmiljön. Antingen så är de SD-anhängare som har radikaliserats. Det är ett spår i det här, en ganska typisk berättelse från många som har klivit in i vitmaktmiljön. Ett annat spår som är vanligt är att det är människor som kommer från den här miljön som jag beskrev i början. Den konspirationistiska miljön. Alltså där man talar om New World Order, Illuminati, 9/11 was an inside job. Jag tror att ni är många här som har kommit i kontakt med den miljön på ett eller annat sätt. Och den konspirationstro som finns där. Många därifrån har liksom tagit steget in i vitmaktmiljön, har påverkats av de här idéerna om att vita är utsatta för ett folkmord, att det pågår folkutbyte i väst. En bred konspirationsteori, ofta med antisemitiska förtecken och naturligtvis med rasideologiska förtecken som då har spridits även in i konspirationsmiljöerna och som människor har tagit till sig av. Och där vi har sett då att på en del konspirationssajter har man de senaste åren börjat uppmuntra människor att delta i NMR-aktiviteter och annat. Så det är verkligen en trend vi har sett. Vi ser inte den motsatta trenden att människor rör sig till vit makt ifrån konspirationsvärlden. Men vi ser den här andra att man så att säga börjar i konspirationismen och går vidare. Vi ser att NMR försöker att söka nya allianser, att bredda sig, att använda andra grupper som lite som arrangörer. En sån är en grupp som finns här i Stockholm som kallar sig för Stockholmare för ett suveränt Sverige som hade en manifestation också och som marknadsförs då tillsammans med NMR och där även flera framstående i NMR har fungerat som talare. Så man försöker också nå nya grupper, inte minst nu efter att man har tappat och är lite stukad på en del håll i landet i NMR. Jag nämnde de här så kallade autonoma aktionerna. Jag ska säga en sak till om dem. De kallas då för autonoma aktioner. De skrivs om på NMR-sajt som
att det är aktioner som autonoma nationalsocialister, självständiga nationalsocialister har legat bakom. Och här har vi läsarbilder som kan visa vad som har hänt. Men samtidigt då har de i podcast och i annat material där de sitter och skrattar och skojar på ett sätt, alltså där de i stort sett erkänner att det är de som ligger bakom det här. Och det här är inget nytt, vi har sett det här i flera år. Det brukar hända under den så att säga minnesdag i den nazistiska världen, det vill säga Hitlers födelsedag då i april, så brukar man då natten mot Hitlers födelsedag hissa hakorsflaggor och försöka göra olika aktioner, man flyger med drönare och så vidare runt om i landet. Det är ju värt för er att känna till som sitter här att det kan man i stort sett förutsäga att det kommer att äga rum natten mot den 20 april då varje år. Och i vissa fall så har de här då även åkt dit för den typen av aktioner. Så att så ser det ut med den delen av vit maktmiljön. Jag tänkte säga några ord om den andra delen av vit maktmiljön. Om en del av vit maktmiljön som ofta hamnar i skuggan för den nazistiska delen av vit maktmiljön. Och de här diskussionerna om förbud när det gäller NMR och NMRs demonstrationer som ibland gör att det inte riktigt finns plats för den här delen av vit maktmiljön som faktiskt de senaste åren flyttar fram sina positioner. Man kan se det som att vit maktmiljön är delat i ett nazistiskt block och i ett sorts bredare vit maktblock där man inte vill låsa sig till en specifik ideologi inom vit maktvärlden. Utan man är bred, man kan vara nationalsocialist här, men man kan också kalla sig fascist eller konservativ eller nationell, eller en del beskriver sig till och med som libertarianer inom den här världen. Men man delar de här kärnpunkterna inom vit makt. Drömmen om det homogena, om det etniskt rensade Sverige och Europa, och den här konspirationstron som finns kring judar, och även då fientlighet till det demokratiska, stöd till politiskt våld på olika sätt, som då är vanligt i den här miljön. Och här har vi då det fria Sverige som är den viktigaste organisationen. De skapade sitt svenskarnas hus i fjol i Älgarås, i Töreboda. Och de har också i sin tur olika nätverk runt om i landet. De uppmuntrar människor att organisera sig underifrån i vad de kallar för mannaförbund. Och det här är organisationer som finns, nätverk som finns runt om i Sverige som inte har en officiell hemsida. Men spåren som ni kan se av det här, det man kan se offentligt av den här annars icke-offentliga verksamheten, det är till exempel på Det fria Sveriges hemsida så står det kanske att det ska vara social aktivitet eller någon middag eller någonting som ska arrangeras i något län till exempel. Det är det man kan se så att säga över ytan, men under ytan så äger en mängd aktiviteter rum. Här finns också olika vit maktmedier, och det är värt att påpeka att en grupp inom den här sfären la ner i somras. Det är den som heter Nordisk Ungdom, också kallas för Skandinaviska förbundet. Under det senaste, de kallade sig för Nordisk Ungdom, och sen så insåg de att man inte kunde heta det längre kanske om man blir hur gammal som helst, så att man då skapar sin egen moderorganisation, Skandinaviska förbundet, men inte ens det tycktes räcka då, utan den gruppen har då lagt ner. Sen finns det ASA True Folk Assembly som är en hednisk organisation som är då kopplad till, som har kopplingar till Det fria Sverige och som har en öppen då, som delar då vit maktståndpunkterna. Och sen olika medier som på olika sätt stödjer den här världen. Och i den här världen finns det också då personer som försöker jobba lite som YouTubers, influencers och sånt där och försöker nå ut på det sättet. Jag har med några sådana plattformar här. Den här organisationen talar om att bygga ett separat samhälle i samhället. Bygga en parallell struktur i Sverige. Det gör också att ibland så kan de till exempel tala om sig själva som att men vi skiljer oss ju inte åt. Vi är precis som det finns organisationer för olika grupper i samhället. Det finns organisationer för afrosvenskar, för judar, muslimer, för romer och så vidare. Det här är inget konstigt. Vi är en organisation för svenskar. Så talar de om det. Och ibland så kan de så att säga komma undan lite med det. Jag har sett citat i media och så vidare. Och även från politiken där en del viftar bort det här som att det här är inget problem. Den stora skillnaden är ju naturligtvis att olika minoritetsorganisationer, det finns många skillnader ska jag säga, men en viktig och uppenbar skillnad är ju att de här minoritetsorganisationerna
har ju inte på agendan att utföra någon sorts etnisk rensning på människor som inte tillhör den egna gruppen. Och det tycker jag är en ganska viktig skillnad. Det finns naturligtvis andra också. Och den här gruppen då, som sagt, tittar man på deras kanaler på Telegram som har seglat upp och blivit den viktigaste sociala medieplattformen inom vitmaktmiljön på senare tid. Jag vet att den också är betydelsefull inom radikalislamism, men det är den alltså inom vitmakt också. Så här ser det ut där. Det är en öppen och rå rasideologisk och antisemitisk diskussion som förekommer i det fria Sveriges sammanhang. Och man ska också komma ihåg att den här organisationen, även om de har fokus på det här interna och att bygga någon sorts samhälle i samhället, någon sorts separatism för de som de ser som svenskar, så är det här en organisation vars företrädare talar så här om en rökbombsattack. De hyllade den gång på gång i sina radiosändningar i den organisationen som fanns före det fria Sverige, Motgift. Och sa att de hoppas att få se mer sådant. Så för att sammanfatta då, vad ser vi? Vi ser en konkurrens inom en splittrad naziströrelse nu efter sommarens splittring. Vi ser NMR som satsar på att synas på olika sätt, medan då den här nordisk styrka har ett mer internt fokus. Och det här kan naturligtvis leda till en press också, en sorts konkurrenssituation där de här båda organisationerna behöver hävda sig på olika sätt, som också kan påverka i samhället också med mer aggressivitet. Ökad risk för de här uppseendeväckande aktionerna som vi har sett nu i helgen med på Kristallnatten som jag nämnde. Men på den andra delen av vitmaktmiljön, där ser vi symbios och samarbete. De olika grupperna uppmuntrar liksom, ja, men det fria Sverige, man är det fria Sverige-aktivist och sen är det valrörelse, ja, men då är man valarbetare för Alternativ för Sverige och så vidare. Så det är den typen av liksom, här finns en samverkan, medan inom det nazistiska då ska man vara trogen sin organisation på ett annat sätt. Telegram har blivit en oerhört viktig plattform och vi ser en fortsatt stark aktivitet med stor räckvidd på olika medier som är knutna till vitmaktmiljön. Vi ser också vad man kan kalla för vitmaktinfluencers som jobbar med att sprida sitt budskap och försöker ta sig in närmare mainstream i debatten och försöker locka till sig människor utanför vitmaktmiljön för att göra dokumentärer och intervjuer och annat och på så sätt komma in i samhället. Det är också en oroande trend. Vi ser också, med tanke på olika samtalsklimatet, så ser vi en ökad risk för nyrekrytering för de här grupperna och en risk för vitmaktsympatisörer som radikaliseras. Det här som Säpo har varit inne på också, med personer som sympatiserar i miljön och som kan välja att gå till från ord till handling, som kanske inte är aktivister i vanlig mening, men som finns i miljön, konsumerar budskapen och som kan välja att gå framåt. Ja, det var det som jag hade att ta upp. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi ska släppa in frågor från er. Men först, jag tänkte du avslutade där med att säga, du hänvisade till Säpo. Jag misstänker att du tänker på det här som Säpo-chefen sa, att det finns en risk att den våldsbejakande högerextrema ideologin går från någonting extremt till någonting lite mer normalt. Hur ser du på det? Ja, precis. Och det menar jag också med. Det är ju deras försök att hela tiden normalisera sig själva. Och vi ser ju det, att samhället har ju en väldig förmåga, skulle jag säga, ändå att känna igen NMR och identifiera det, och den öppet nazistiska. Men där menar jag att den förmågan finns inte riktigt när det gäller den här andra delen av vitmaktmiljön. Alltså den typen av identitära alternativhögerströmningar som finns där, där man egentligen delar i stort sett samma mål som de här öppet nazistiska grupperna. Men de här grupperna har ett nytt språk, kallar sig för något nytt, och då finns inte heller samma stigma kring dem. Det finns inte heller samma medvetenhet kring dem. Och där tror jag vi behöver bli bättre. Mm. Att se den här andra delen av vitmaktmiljön som hamnat lite i skymundan. Mm. Hur blir vi bättre på det då? Ja, jag tror att det blir bättre. Alltså, där har ju olika delar av samhället ansvar. Vi behöver alla få en ökad kunskap. Vi journalister måste granska den världen mer. Naturligtvis behöver man också upptäcka brottsligheten och lagföra brottsligheten som sker inom den miljön från polisens sida. Och så tycker jag också att det är viktigt att man, till exempel om man möter de här, om man finns i fritidsverksamhet, socialtjänst, skola och så vidare, att man har koll på de här miljöerna så att man har en kunskap om när man möter personer som rör sig där i de kretsarna. Mm. Vi släpper in frågor. Mm.
Ser ni på Expo någon utveckling av den identitära rörelsen vilken har växt fram i andra länder såsom Frankrike? Mm. Jag sorterar in den identitära rörelsen i det här som jag kallade för det här, det övriga eller det bredare vit maktblocket. Mm, ska du förklara det också? Ja, precis. Och det är ju de grupperna då som, ja, men med, där man då, det senaste ordet man har valt att kalla sig är ofta alternativhöger, men det är egentligen bara samma ord, eller olika ord för i stort sett samma sak. Det vill säga bredare vit maktidéer där man då, man kan väl säga, man väver ihop kultur, etnicitet och rasidéerna till en enhet, men man uttrycker sig inte kanske lika grovt öppet rasistiskt på det sättet som känns igen som man kopplar till kanske den nazistiska miljön. Men det finns samma rasideologiska tänk där, och att Sverige och Europa är till för dem man ser som riktiga svenskar eller vita och så. Mm. Och jag tror frågan var om det var en ökning i, om ni, ja, säger ökning. Men jag ser ju den, vi har ju ingen officiellt, vi har ingen organisation, aktivistgrupp som kallar sig identitär i första hand, men identitär har inspirerat grupper i Sverige. Vi hade ju identitärer väldigt tidigt i Sverige på 00-talet som gjorde försök, men de misslyckades i konkurrensen med den tidens vitmaktgrupper. Men identitärerna har pumpat in sina idéer i det här bredare vitmaktblocket i Sverige. Så man kan väl säga att identitärt präglad aktivism har vi i Sverige. Även om vi då inte har någon officiell, vi har ingen generation identitet i Sverige som vi har i Frankrike, i Tyskland och i Österrike till exempel. Mm. Vi har den och ökar den. Som, ja, alltså den strömningen som identitära är en del av ökar, och deras räckvidd ökar och sprids in också i bredare rörelser. Mm. NMR är nationellt organiserad i Norden. Hur ser de transnationella relationerna ut med länder utanför Norden och vit maktmiljön i Sverige? Mm. Vi gjorde en granskning av det i fjol i vår tidning som ni jättegärna får kika på. Och den visade i stort sett att det är faktiskt de länderna som ligger nära oss där det är mest samarbete och utbyte. Det är mycket samarbete och utbyte med Tyskland, Polen, med baltiska länder. När det gäller då utanför Norden. Så det ser vi. Och det handlar ju då både om vit maktkonserter, deltagande i demonstrationer. Nu senast så var det svenskar som reste till Polen för att delta i demonstrationer där. Men även i de baltiska länderna har man rest till. Sen finns också kopplingar till exempel till USA som har uppmärksammats en del. Men då är det väldigt mycket på det här ideologiproducentstadiet snarare än aktiviststadiet. Där det sker mycket samarbeten då. Och med ideologi, producent spåret, vad menar du med det då? Ja, alltså de som producerar podcast, böcker, propaganda som sen når ut. Där har vi sett det här transatlantiska samarbetet en del. Som det finns en rapport från som vi har bidragit till, en organisation som heter ADL. Om ni vill kika mer på det så kan jag rekommendera den, som handlar om det här svensk-amerikanska samarbetet och annat samarbete mellan det europeiska och amerikanska. Mm. Och det är ja, helt enkelt, där är Sverige faktiskt framstående. De delarna av den svenska vitmaktmiljön som tidigare gjorde tidningar, de är idag bra på att producera innehåll på nya digitala plattformar. Hur ser du och Expo på incels, eller så kallade incels, och våldsbejakande misogyn extremism? Mm. Det finns ju mycket överlappningar mellan den världen och det högerextrema. Det är inte bara i Sverige, det är andra länder också. Så det ser vi ju. Jag följer vid maktvärlden. Då ser jag de här incelperspektiven och de här uppfattningarna om att samhället på olika sätt, ja, styrs av, präglas av kvinnor och att män missgynnas. De är ganska utbredda i vid maktvärlden. Det finns utbredda uppfattningar om att kvinnlig rösträtt är fel. Och som sprids inom de här miljöerna och som även sprids ut från vit maktmiljön in i bredare sammanhang. Så att det här misogyna är absolut en viktig del av vit maktmiljön. Och man kan också säga att abortfrågan har seglat upp som en väldigt viktig fråga i vit maktmiljön på några år. Från att ha varit något som man inte diskuterade speciellt mycket. Och det är ju en inspiration ifrån europeiska länder där den frågan är en viktig profilfråga för högerextrema. Mm. Ytterligare publikfrågor? Ja. Alternativ för Sverige hänvisade till The Great Replacement Theory på sin banner på en av dina bilder. Mm. Hur integrerad är den i den teorin, eller ja, propagandan, i till exempel NMR, Sverigedemokraterna och Nordisk styrkas retorik?
Det där är en jättebra fråga. Den är väldigt integrerad och den är som en gemensam nämnare för de olika vitmaktgrupperna. Men vi ser att den också flyter in i delar av det sverigedemokratiska. Vi kunde ju visa till exempel att den här kommunen där det fria Sverige har sitt center, i Töreboda, där talar den lokala SD-företrädaren om det fria Sverige som en opolitisk organisation som arrangerar familjeaktiviteter. Och tittar man på hans Facebook-sida och ordförandena så har han suttit och gillat markerat då, det här aktivitetshuset också. Så det visar på att och också delat material som handlar om folkutbytet. Så det här folkutbytet binder ihop hela vitmaktmiljön. Oavsett organisation, oavsett nazistisk eller mer nyfascistisk, så talar man om folkutbytet. Och den teorin visade sig ha faktiskt en kraftfull spridning även utanför vitmaktsammanhangen. In i faktiskt den sverigedemokratiska rörelsen och på andra håll på nätet också. Mm. Du, vi pratade lite i pausen här. Du hakade på den här frågan om naivitet som jag ställde till Jonas Trolle inledningsvis. Är vi naiva? Alltså, jag vill inte säga att vi är naiva när det gäller liksom, så här generellt. Men däremot så tycker jag kring vissa saker. Och då är det till exempel just den här andra delen av ett maktmiljö med identitära, med så kallad alternativ höger, det som inte är öppet nazistiskt. Där tycker jag att det ibland finns framförallt en okunskap, men i vissa fall en naivitet också. Att man tar dem på orden när de säger att de bara är en intresseförening för svenskar, till exempel. Men också när det gäller faktiskt vit maktmiljöns storlek. Det beror ju på hur man räknar den. Om man menar liksom extremister som man kan förvänta sig ska ta till våld, ja, men då är det en fråga, va? Men om vi snackar om hur många sympatisörer har vit maktmiljön, då handlar det inte om några hundra utan om åtskilliga tusen personer i Sverige som sympatiserar med vit maktgrupper. Det tycker jag är en viktig grej att se som ibland kommer bort. Men det är som sagt beroende på vilken blick man har. Men min blick, om jag tittar på anhängare av vit maktgrupper, valresultatet ger ju en fingervisning om man tittar på vad NMR och AFS fick i valet, men också aktivitet i olika forum och medlemmar och sådär, så är det här en siffra som är betydligt större än om vi tittar på antalet aktivister på gatan. Det är också en sån kunskap jag tycker är viktig att ha med sig. Jonathan Lehmann, tack så mycket. Tack så mycket.